Anders Persson, Anders Gräv och Schakt. Började mig 2001. Startade jag min firma, enskild firma. Och sen 2012 gick jag över och startade ett aktiebolag också. Och idag har jag bara aktiebolaget kvar, kan man säga. Och det heter jag SAB, Anders Gräv och Schakt AB. Mm. Kan man säga. Och har väl hållit på sedan 01 som jag sa. Och jobbar främst med kvalitet, kan man säga. Har inte gjort om ett enda jobb som vi startade 2001. Och det är ju få som kan säga det, kan man säga. Men det är för att jag inte tullar på kvalitet. Nej. Så att, och idag är vi 3 anställda, 2 inhyrda, kan man säga. Så att, vad har du för, kan vi börja med grävmaskinerna då? För de är väl så att säga viktigast i din firma då? Det kan man väl säga. Det är väl grundstommen i det hela. Idag har jag en julgrävare, en EV 160 Caesar. Och så en Kobelco SK 140. Och där är en Kubota, vad heter den? Vänta, U55 heter den. Ja, precis. Det är vad vi har idag. Och sen har vi 3 traktorer och vagnar. Som dessa då. 3 Strångavagnar och 3 MFR idag. Ja, och vad du använder främst de traktorerna då, det är transport? Ja, det är ju transport av material och diverse. Mm. Fram och tillbaka från arbetsplatserna, kan man säga. Så att vi kör alla material och själv. Så att, gör vi. Och ni tar alla möjliga uppdrag så att säga? Ja, det gör vi ju. Det är både rivningar och husgrävningar och grunder, eller ja. Grunder och sen infarter och plattläggningar och ja. Just idag var det en rivning här, ja, på gång. Ja, det är rivning till att börja med och sen så efter det så ska det grävas till ett nytt hus och hårdgöras en ytterligare. Jag förstod jag när jag tog och tittade lite att det är noga när man river ett hus att det ska sorteras nu för tiden hyfsat. Där är många som bara pangar ner huset och det ser jävligt ut, men jag är rätt så noga med att försöka städa den efter hand för det är lättare att hålla arbetsplatsen ren och sen sortera materialet. Så, samma kvalitet där, det är billigast för kunden att hålla det efterhand städat. Så att, Och då tar ni, så detta jobbet du river och sen så kör du rivningsmassorna, eller det som du är, kör du till tippen? Då går det på deponi, kan man säga, eller ja, till återvinning. Så att, Om vi går in på traktorerna här då, hur har valet av traktorer blivit? Man kan väl säga som så, jag har kört rätt många traktorer genom åren. Både grönt och annat, kan man väl säga. Det har varit både Fent och det har varit Valtra. Och John Deere har också varit med. Just för tillfället är jag väl inne på MF för att jag anser väl det är det. Jag bland det mest prisvärda idag, kan man väl säga. Bäst kvalitet. Det är SISU-motorer. Och det är väl bland de bästa motorerna på marknaden, vill jag påstå. Och sen är det ju steglösa Fent-lådor. Och det är väl också bland topp, kan man säga. Så, att, så totalt sett så anser jag dessa är bättre än Fent. Eftersom motorn är bättre. För Fent har ju... vad heter det? Deutschmotorer och de strular rätt mycket i de nyare, har gjort tyvärr tråkigt, men annars har jag ju hållit Fent väldigt högt. Men idag kan jag inte motivera det för att åkkomforten är inte bättre, bränsleförbrukningen är inte bättre. Och det är som jag säger, det är samma växellådor i dessa, lite annan styrning, men nej, jag får nog ändå säga att detta har fungerat bäst hittills. Det är ju rätt stor skillnad på priserna också, kan jag tänka mig, mellan den... Ja, det är det ju. Det är ju... Dessa är som jag sa prisvärda. Det skiljer ju rätt mycket uppåt. Skulle jag köpa en Fent jämfört med den idag så hade det varit en halv traktor till. I princip. Det skiljer det då. Så att, och det är det inte värt. Förr var det värt det, men idag har de andra kommit i kapp. Anser jag. Och den vi sitter i nu, det är en MF8S. Ja, precis. En 8S, den minsta i klassen. 205 heter den.
Dock ingen skillnad i övrigt. Det är väl bara motoreffekten vad jag har förstått på dem. Mm. Motor och växellåda annars i övrigt är samma. Kan man säga. De ser likadana ut, så ingen skillnad. Förmodligen bara en programmering. Mm. Misstänker jag. Så att, här är den här nya karaktäristiska hytten och looken där och sen här lilla mellanrummet mellan. Ja, den är ju väldigt speciell i utseendet, men har en väldigt bra sikt i den jämfört med många andra, kan man väl säga. Man sitter högt och bra och ser överhuvudtaget jättebra. Och det, även om det är en stor, hyfsat stor traktor, så är det ändå bra sikt, som jag säger. Det, de har fått till den väldigt bra. Och just ljudnivån är ju outstanding vad jag har provat hittills, kan man säga. Okej. Okay. Ska jag väl vara ärlig och säga att jag har inte provat de här blå. De nya, de säger de är också väldigt tysta. Jag har ingen aning, men den har jag ingen erfarenhet av. Jag tänker inte ta mig den erfarenheten. För det är ingenting jag vill ha. Nej. Kan jag väl säga. Så att, du berättade lite här innan. Det gick snabbt. När du köpte den här, du hade en annan traktor till, ja, som du sålde och så behövde du en ny. Och... Ja, precis. Det var i princip, vi körde snö, hade en JCB Fasttrack, väldigt bra transporttraktor, får jag väl säga. Åkkomforten är väldigt bra i dem också, lite högljudd i hytten. Det är faktiskt samma drivlina som jag har i nuvarande 7719 MF. Exakt samma drivlina, samma motor, samma växellåda. Det är bara chassit som skiljer, kan man säga. Men ploga snö var ingen hit med den, kan jag väl säga. Jag har aldrig varit med om en fram och back som klabbar lite emellanåt, och det gjorde den, och det var inget roligt. Och då konstaterade jag att ja, nej, jag får nog byta till något annat. Då blev det ju som så att jag tänkte jag lägger ut fasttracken till salu, och så tänkte jag det tar ju lite tid, för en lite speciell traktor. Inte många som har en sån, tänker köpa en sån, men ja, sagt och gjort, och det tog knappt vecka, och så var det en vecka och tänkte, fan, nu var det brått. Så nu fick jag ju liksom fundera på vad jag skulle ha i övrigt, och då tittade jag runt lite grann, provade Fendt, provade John Deere kunde inte leverera och hade tyvärr ingen lånetraktor, så då var det uteslutet. Fendt provar jag, det tyckte jag var alldeles för dyrt i det läget, inte prisvärt, och då kom ju den här 8S då precis i det hugget, så jag var väl, vad de säger, den första i södra Sverige som beställde en steglös låda. Hade de inte som val då, men vad ska jag tula på, komforten var outstanding, ja, jag tular hellre på växellådan, kan man säga, om man ska tula på något. Jag tänkte så, växellådan är ju inte så dålig, men så det blev det. Det blev full valet på denna, kan man säga. Mm. Men nu är det, har du berättat att du funderar på att byta, eller den ska bytas bort? Ändå. Ja, och det är, ja, har man kört steglös växellåda en gång, så är det ju, då är det ju lite, man blir bortskämd, kan man säga. Växellådan är väl inte, den är inte dålig, den vill jag inte påstå, men man är bortskämd, som jag säger. Då blir det att, nej, då jag väljer att byta bort den, kan man säga. Och det är just det du använder som transporttraktor också, det kanske skulle fungera, ja, bättre om du använder den. Ja, alltså, som ren transport på vägen, inga problem. Det är väl mer när man ska backa in och backa ut och så, och har automatläget i växellådan, kan man säga. Blir man lite gnällig. Mm. Men ja, det är som jag säger, det är egentligen ingen dålig växellåda så, men som jag säger, man är bara lite bortskämd. Mm, mm. Du har lite egen look på traktorn också. Traktorn, ja, också. Det börjar egentligen med att vi kör ju slagg inne på Höganäs AB. Och det är ett lite halvt aggressivt material. Och då vill jag skydda traktorn. Så blev det att vi skulle lägga en folie på den, tänkte jag. Och ja,
när man tänkte efter, så varför ska jag lägga en transparent folie som var tanken från början, då kan vi göra något fräckt av det, kan man säga. Och då föll valet på svart, kan man säga. Och det var egentligen den första traktorn vi folierade var en Valtra, kan man säga, som vi körde där inne med. Och ja, sen har det bara spunnit på och nu har vi folierat allihopa, kan man säga. Mm. Så att så det är ju lite utseende, men man vill ju ändå behålla, vad ska man säga, det ska inte se plåtigt ut heller. Så just egentligen så är ju inte texten i min logga röd, men jag vill ju inte fördärva utseendet och klistra på massa så plåtigt ut. Så vi valde faktiskt att sätta röd text på dessa för att hålla lite stilen, kan man säga. Så att jag tyckte faktiskt det blev rätt så bra. Mm. Får jag väl säga. Så att, ja. Så där är vi, kan man väl säga. Mm. Mm. Och sen har vi ju satt på lite extra belysning för att synas, blixtljus och sånt. Och det är ju när vi är ute i trafiken så måste man ju hålla säkerheten, kan man säga. Så att man kan inte synas för mycket. Så att, hur mycket rullar traktorerna, dina traktorer, om året? Ja, någonstans mellan 650 och 800 timmar om året, kan man väl säga. Mm. Det är någonstans där ligger det. Det är nog mer åt 800 per traktor. Mm. Så att vi kör ju hyfsat mycket. Mm. Om man vill lägga under sig. Det har nog gått 400 timmar sedan i november nu. Och det är ju, vad blir det? Ja, det blir ju i princip ett halvår. Så att det är ju rätt så, det är rätt så exakt 400 timmar vi har kört med annat. Vagnarna, är de likadana eller vad är det, kan du skilja på dem? Nej, den vagnen som står efter 8S är ju en Strångandel 1200. Den jag har för 7719 är en del 1000. Där är det en lite grövre buggy på 1200 och på 1000 då lite mindre balja, kan man säga. Annars i övrigt är de hyfsat lika. Klaran last, 1200 klaran last på 20 ton. 1000 klaran last på 19 ton, kan man säga. Sen är, och egentligen enda anledningen varför 1200 blev köpt, det var för att det var en lagervagn. De kunde leverera snabbt, kan man säga. Annars hade jag nog köpt en 1000 till. För jag vill egentligen inte ha så stor vagn, men nej, den får jag nog ändå säga, det är rätt så bra att ha lite varierat beroende på vad man ska lasta i. Så att,